Hej alla glada och Thomas, tack för att jag fick komma hem till dig. Ja, men självklart. Här i Sollentuna. Välkommen till min julträdgård, Björn. Ja, man blir ju helt betagen av alla era julgrejer. Det är roligt. Ja, men nu ska vi tala om den här boken och det som du kommer att prata om på mod, Alla mina 30 barn. Mm. Första gången jag hörde dig så satt jag ju och hulkade i princip hela ditt föredrag. Mm. Men, och jag skulle vilja att vi tar alla med oss nu till en liten kille. Du har faktiskt en påse. En Coop-påse. Hur eran lilla hall, som faktiskt är ganska liten. Mm. Och när en liten kille som heter Santos kom. Kan du ta oss med i det här första mötet? För det börjar ju, Christian, här bakom oss. Där stannar ju alltid taxin eller bilen då ifrån socialtjänsten. Och så urkliver det två stycken socialsekreterare. Sannolikt personer som vi aldrig har träffat förut. Det här ska jag berätta lite mer om på mod vad det gäller konsekvensen av den omsättning som är på socialsekreterare i Stockholms län och alla de kommunerna som vi jobbar med. Och så har de med sig ett barn som vi aldrig har sett förut. Och då gör Susie och jag så att du kan ju titta nu, Christian. Man ser knappt in genom våra köksfönster, men står man där så ser man ut. Så där har vi stått då massor med gånger och där ser vi barnet för första gången. Och då kommer de gående här fram, längs på den här gången, det är 15 meter från brevlådan och fram till dörren. Och så knackar de på. Och det sista Susie och jag gör innan vi öppnar, det är att vi brukar vända oss till varandra och tyst ge en high five och säga att here we go again. För att vad vi vet, och det här vill jag berätta mer om då i januari, det är att från och med det att barnet kommer in i våran hall så kommer vi tala om tiden före och tiden efter det att det här barnet kom till oss. Mm. För det här barnet kommer att ha betydelse för vår familj, både på kort och på lång sikt. Och då är det så att barnen som kommer hit, de kommer hit av en anledning. Det är ju socialtjänsten som gör bedömningen att de måste flytta från sina eventuella biologiska föräldrar eller sin eventuella biologiska förälder. Så barnet kommer med, tar med sig en ganska rejäl ryggsäck utav problem. Däremot är det inte helt ovanligt att barnen har med sig väldigt lite av det som du och jag kanske skulle säga som föräldrar är det mest nödvändiga. Santos, som är en utav de berättelserna jag har i denna min andra bok, han hade med sig egentligen bara en Coop-plastpåse. I den Coop-plastpåsen rymdes då inte bara vad han behövde för natten, utan det som han hade. Och nu är det så här, vårt hem och vår familj är verkligen inget märkvärdigt. Men vi är en helt vanlig sån här medelklassfamilj skulle man kunna säga. Och det innebär att kontrasten mellan våra barn och Santos blev ju brutal. Och det här ska jag försöka berätta lite mer om, de här svårigheterna. Därför att från det att Santos klev in i vår hall så klev han också rakt in i våra hjärtan. Vi blev, Susse och jag, där och då i hallen, Santos jourhavande föräldrar. Man kan inte vara det här till 75% om man ska överleva ett sånt här uppdrag eller göra ett bra jobb. Utan faktum är att man måste ge allt man har. Barnet flyttar verkligen in i hjärtat. Och där får det också med sig ganska så dramatiska konsekvenser i form av utmaningar. Därför man vill ju av hjärtat, Christian, ösa grejer över barnet. Men det kanske inte heller är det smartaste. Och den där balansgången ska jag också försöka dela med mig lite grann av hur vi gör för att barnet kanske för första gången någonsin när det kommer in till oss ska få uppleva det som är standard för de flesta barn, nämligen att man är trygg hemma. De flesta barn som kommer hit har ganska lite erfarenhet av vad det innebär att komma hem till ett tryggt hem, till ett hushåll med vuxna som bryr sig om dig. Det är några av de sakerna som jag verkligen ser fram emot att berätta för dig och för alla andra som vi ska träffa där i Danderyd om bara några få dagar. Och du är ju 1,95 lång. Mm-hmm. Och så kommer det, i det här fallet var ju Santos under 10 år kan vi säga. Mm-hmm. Hur gör man för att skapa den där första connection? Ja, men det är ju rätt som du säger. Det här är ju en mindre jätte som då står framför er jämfört med barnen som kommer hit. De flesta barn är någonstans där mellan 5 och 10 år gamla. Santos då, som var något yngre än 10 år, han gick ungefär till midjan på mig. Och vad jag då gör, som jag gör med alla de barn som kommer hit som är betydligt mindre i storlek, det vill säga nästan alla, det är att då får jag ju gå ner på mina knän och titta in i ögonen på det här barnet. Och då brukar jag tänka på, bakom oss och runt omkring finns det massor med grannungar. Och jag gillar de här grannungarna stenhårt och vi har jättekul ute i trädgården och kommer förbi och de tjoar och hejar.
Jag köper jultidningar och vi köper grejer till deras olika föreningar och allt vad det är för någonting. Men när jag ser in i ögonen på mina grannungar, de är oftast i den där åldern då, eller de är ju det, runt 10 och neråt. Så de är fulla av bus och glädje och liksom, du vet, här lite påhittigheten som de här barnen har. Men barnen som kommer in i min hall och vars ögon jag då på knä ser in i, det är ju ögon som är fulla av ångest och fulla av förtvivlan. Så skulle man göra det enkelt för sig, vilket vi kan göra i den här lilla videosnutten, så skulle man kunna säga att Susis och mitt mål, det är att innan barnen sen flyttar härifrån, så ska barnet få uppleva att ha riktigt glada barnaögon. Det är det absolut bästa betyg som vi kan få. Att barnet faktiskt känner glädje igen. Det jobbar vi för. Och ni har också en insamling för BRIS. Vi kommer lägga ner upp det här nedanför. Vad glad jag blir. Så att, och jag, och vi, de som vill kan skicka ett litet bidrag till BRIS som så, gör så mycket. Ja, vad glad jag är. Nej, men det är ju så att alla de här juldekorationerna, vi har haft besök av hundratals folk sedan första advent. Och syftet är att folk ska bli glada naturligtvis. Men så är jag så glad för samarbetet med BRIS, för att vi vet vad BRIS betyder. Inte minst för de barn som har kommit hit genom åren. Där är BRIS otroligt viktig. Och kan vi bidra till att få ge en liten slant extra själva och genom de många hundratals som kommer hit, och kanske rent av du som tittar på detta, så kommer det betyda mycket för deras verksamhet. Och då är jag överlycklig, och då kan jag sätta upp det här nästa år igen i ren glädje över att ha fått medverka till att BRIS har fått ännu mer medel att använda. Hörrni, vi syns den 25. Ha det bra.